Vi har kommit till den fjärde videon som i det här området med förändringar och potenser. Och den här gången har vi kommit fram till förändringsfaktor som är en viktig del av det här området. Vi kommer ha jättemycket nytta av det när vi ska räkna på förändringar i flera led och flera steg framöver. Kanske har du sett förändringsfaktor förut och i så fall kan du se det som repetition, men alla har inte sett det, så jag tänker gå igenom några exempel och visa vad förändringsfaktor är och varför vi har nytta av det. Jag tänkte göra det genom ett par exempel och räkna på Stålmannen. Och jag kommer visa att det är fiffigt, eller hur användbart det är med förändringsfaktor. Vi säger här, Stålmannen, han väger 90 kilo och sen så går han upp 20% i vikt. Hur mycket väger han nu? Han ökar sin vikt med 20 kilo. Kan vi se den långa vägen, sättet du kanske är van vid att räkna på, sen den smarta vägen med förändringsfaktor. Den långa vägen går till så här. Ökningen är 20%. Okej. Okay. Han vägde 90 kilo från början. Då är ökningen 0,20 gånger 90. Vi räknar på andelar och delar och sådana här saker. Kommer fram till att det är 18 kilo som han ökar. Okej. Okay. Då tar vi 90 kilo från början plus 18 kilo som han gick upp. Det blir 108 kilo. Och vi kan konstatera att vi gjort två beräkningar för att komma fram till vad han vägde efteråt. Ett annat sätt att räkna på det här är det här. Han ökar sin vikt med 20%. Det betyder att han väger 120% av sin ursprungliga vikt efteråt. Och sen ser vi det här som någon form av andel. Och så säger vi att han väger 90 kilo gånger 1,2. För det här är 120%. Och det blir 108 kilo. Så klarar vi oss med en enda beräkning för att ta reda på vad Stålmannen väger efter att han har gått upp 20 kilo. Okej. Kan vi skriva ett fint svar på det? Stålmannen väger nu 108 kilo. Om du inte tycker att det här var tillräckligt tydligt för att liksom, se hur fiffigt eller hur mycket vi kan förenkla våra beräkningar, så tänker jag ta ett annat exempel. Vi tar Stålmannen igen, så väger 90 kilo i början av året. Under våren så går han upp 20% i vikt. Och under sommaren så går han upp ytterligare 10% i vikt. Hur mycket vägde han efter det? Okej. Okay. Långa vägen, och nu så tar jag faktiskt och snabbar upp det här för att annars kommer det här bli ganska jobbigt att lyssna på. Ökningen under våren, det är 20% av 90 kilo. Det är 18 kilo, så är 20%. Jo, bra. Så efter våren så väger han 108 kilo, det var det vi kom fram till. Sen ökar han 10% från det här 108 kilo, vilket blir om vi räknar på det 10,8 kilo. Lägger till det att han vägde 108 kilo, så går han upp 10,8 kilo. Vägen 118,8 kilo. Massor med beräkningar. 4 stycken i det här läget. Jämför med det här. Efter våren väger han 120% av vad han vägde innan. Efter sommaren väger han 110% av vad han vägde innan. Han går upp 20% och han går upp 10%. Det betyder att hans vikt efteråt är 120% av det innan. Och sen 110% av det innan. Då kan vi räkna ut vad han väger efteråt. 90 kilo när året börjar. Efter våren så går han upp 20%. Då tar vi här gånger 1,20. Och sen tar vi allt det här. När våren är över så går han upp 10% till. Då tar vi allt det här gånger 1,10. Och så får vi det till 118,8 kilo. En enda beräkning för det här. Ganska mycket smidigare. Kan vi skriva ett fint svar. Sen vägde Stålmannen 118,8 kilo. Och det kan vara värt att poängtera här. Han går upp 20% och sen 10%. Men det blir inte 30% i ökning totalt. Och det beror på att de här 10% ökar han på någonting större än det han hade från början. Vi kan jämföra om man går upp 100% och sen 100% till. Då kommer han först väga dubbelt, 180 kilo. Och sen dubbelt på det, alltså 360 kilo. Han kommer inte öka 90 kilo två gånger, utan dubbelt och sen dubbelt igen. Okej, okay. Förändringsfaktor. Det som vi använt i de här snabba beräkningsstegen, det är förändringsfaktor. Och förändringsfaktor är ett tal som beskriver hur mycket av det man hade innan som man har efteråt. Och man kan ställa upp det här sambandet om man vill. Gamla värdet gånger förändringsfaktorn ger nya värdet. Det finns ett annat sätt att ställa upp det som jag kommer visa sen. Det är värt att komma ihåg eller känna till de här sakerna. Ha det i ryggraden som man reagerar om saker skulle bli orimliga eller så. En förändringsfaktor på 1 betyder att någonting varken ökar eller minskar. Och det är inte så konstigt. Gamla värdet gånger 1
blir nya värdet, eller blir samma sak som innan då, så gamla värdet och nya värdet är samma. Om förändringsfaktorn är till exempel 1,12 så betyder att den, då den över 1 kommer att öka. Det här är 12% i ökning för att det är 1200 delar mer än 1. Kan vi jämföra med en förändringsfaktor på 0,75. Det är en minskning, det är mindre än 1 och det är 2500 delar mindre än 1. Så det är en minskning på 25%. Okej, vi tar ett exempel eller två på det här. Vladimir har 5400 kronor i fonder. De minskar i värde med 7%. Räkna ut det nya värdet med hjälp av förändringsfaktor. Oj, oj, här. Från början har han 5400 kronor. De minskar med 7% i värde. Det betyder att förändringsfaktorn är 0,93. Det här är 700 delar mindre än 1. Man kan också säga att han har 93% av värdet efteråt, så kan man liksom tänka att det är 0,93 som är förändringsfaktorn här. Värdet efteråt blir då gamla värdet gånger förändringsfaktorn, som i det här fallet blir 5022 kronor. Kan vi skriva ett fint svar. Vladimirs fonder har minskat värdet till 5022 kronor. All right. Ett till exempel för att visa hur fiffigt det är med förändringsfaktor. Nu har Vladimir 3 miljoner kronor i fonder. Under 3 år, han har dem placerade i fonder i 3 år. Först så ökar fonderna i värde med 10%. Sen minskar de med 5% och sen minskar de med 7%. Och ska man inte göra misstaget och tänka att det är en total minskning på 2%. För att det här är 10% i ökningen här är på 3 miljoner. 5% i minskning är efter att det här har ökat. Så vi kan inte räkna 5% på 3 miljoner. Vi måste räkna på 5% på 3 miljoner plus 10% och sånt där. Och det är ganska jobbigt att göra fram. Men med förändringsfaktor så blir det här jättemycket lättare. Håll i er. Värde från början är 3 miljoner. Ökningen med 10% betyder att förändringsfaktorn är 1,10. 1000 delar mer än 1. Minskning med 5% i andra året. Då är förändringsfaktorn 0,95. Här skriver jag bara FF. Det är ganska ofta man gör det. Det kan du också göra om du vill. 500 delar mindre än 1. Och sen minskar det med 7% och förändringsfaktorn 0,93. Här borde jag haft ett lika med tecken kanske. Okej, värdet idag är då 3 miljoner. Först ökar med 10%. Sen minskar med 5%. Sen minskar med 7%. Vi multiplicerar de här efter varandra och får 2 915 550 kronor. Fantastiskt. Och så skriver vi ett fint svar. Svar, hans fonder är nu värda 550 kronor. Det är det. Det är förändringsfaktor. Sammanfattningsvis, det här sambandet är jättepraktiskt. Gamla värdet gånger förändringsfaktor ger nya värdet. Ibland, så, eller du kommer se det här också, ibland är det mer användbart att tänka att förändringsfaktorn är nya värdet delat med gamla värdet. Då kan man räkna ut vad förändringsfaktorn är. Det är precis samma samband här, bara skrivet på två olika sätt. En förändringsfaktor är särskilt praktiskt att använda när man har flera förändringar i rad. Och det kommer du märka senare i det här området när vi jobbar vidare. Att då kommer förändringsfaktorn vara helt ovärderlig för att spara tid i beräkningar. Om förändringsfaktorn är större än 1 så betyder det att någonting ökar. Och är den mindre än 1 så betyder det att någonting minskar. Och det var det. Hoppas du tyckte det var roligt. Och vi ses i nästa video. Hej då!